Just det. Jo, det stämmer. Yeah. Han behöver bra motstånd. Han behöver bra motstånd och han behöver någon som kan få honom till att... Nu ja. Kör vi. Ja. Men vad jag förstår... Det var inte den vi snackade om. Mesa fram emot denna också. Det är Nassim först. Det är Nassim okay, först, ja. Men Castro. En väldigt ung och väldigt lovande kille. Okej. Nassim från Lejonkulan. Han kommer från samma gym som Sadie Bussud, som en PFL-MMA-fighter. Svensk thai-boxare, vunnit VM. Och de har fortsatt många duktiga. Men är det kickboxning? Det är kickboxning. De kommer från första början, men de har gjort sig jättebra i thai-boxningen också, det gymmet. Okej, okay, kul. Och sen Nassim sa vi förra gången. Fantastiskt exklusivt, tufft, hårda kroppsslag, bra boxning. Han var väldigt all around, ja. Ja. Så detta har han upplagt för en väldigt, väldigt rolig match. Ja, jag hoppas faktiskt på inte så mycket clinch här. Jag vill se mycket armar och ben. Det blir det. Castro, han är en rolig fighter. Det händer mycket. Det är mycket spexande. Okej. Och Nassims boxning. Det var utställning. Nassim Kazan! Han har ett fantastiskt support med sig. Fantastiskt. Så är det. Och han var en lovande talang. Tyvärr var han borta från sporten i 2 år. Men nu är han back. Så jag tror han är väldigt sugen på vissa tajbok i Sverige. Lyssna, jag är här. Glöm inte bort mig. En pandemi och en vila senare. Ja. Får ta igen. Och vem har han i hörnan om inte Nicholas Bryant som gav oss gåshud? Förra galan, ja. Main event. Så Nassim har bra sparring på hemmaplan. Det var inga leenden. Nej, detta har jag upplagt för krig. Alltså. Allvar. Bägge två är tuffa, bägge två är duktiga och bägge två är hårda. Ja, det utgår ifrån. In the welterweight division, introducing first in the blue corner with a record of 1 win. Weighing in at 67 kilograms, from Stockholm, Sweden, Freddy Castro Gonzalez. And his opponent in the red corner with a record of 6 wins and 2 defeats. Weighing in at 67 kilograms, from Reutje in Gothenburg, Sweden, Nassim Kazan! Intens, jag älskar det. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Okej, nu räcker det, pojkar. Slut. It's like that. Detta är upplagt. Oj, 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 Mark. Alltså, jag får rysningar innan det har börjat. Men du vet vad de säger. Man, alltså, spänning, ja. Men man ska inte hålla på att bli sur. För då blir man absolut inte smart. Absolut inte. Men, det älskar jag. Yeah.
Men har de här mötts innan eller är det bara prestige? Nej, jag tror att de har mött SM. Om de har mött SM så är det Kasper som går vinnaren, för han vann SM att han var med på. Aha. Men jag vet inte. Där träffar ju. Det är det. Det smäller. Bägge två är explosiva, tuffa. Snygg spark. Freddy går ju med hakan högt. Väldigt högt. Händerna bli... lågt. Ja. Händerna. Ja. Och det kanske är någon medveten locktaktik. Men det ser farligt ut. Han har rätt bra koll på den. Han är exklusiv, snabb, bra blick. Men det är livsfarligt. Det går ju väldigt snabbt här alltså. Freddy kör southpaw. Ja. Än så länge har vi inte fått sett någon som liksom tar kommandot av, nej, utan det är nej. Ganska jämnt. Alltså jag undrar om inte de har ganska lika stil egentligen. Freddy är uppenbarligen lite mer kickboxningsskuttig. Men Nassim är väldigt rörlig. Absolut. Vad som än händer så håller de på att förtjäna varandras respekt här. Verkligen. Nu kommer de tycka om varandra efter. Det kommer de. Du ser, du ska inte ha hakan där uppe alltså. Det är farligt. Man glider undan fint. Det är inte många av dem som träffar. Nej. Och svarar upp bra. Nej, jag vet. Själv, han svarar upp bra. Ja, det gör ju. Han glider undan så kommer vänsterkroken, högerkroken. Det ser du. Ja, väldigt. Det är inte mycket man ser på in alltså. Fast det där var ett olagligt svep. Han tog det insidan det. På foten, ja. Nej, det är ju ingen såklart historia det här. Verkligen inte. Alltså. Jag har svårt att se vem av dem som har varit i fall. Undrar vi inte den här sista sparken tekniskt att vara efter klockan? Nej, Nassim kommer kanske vid runan, men han svettar inte. Jag har svårt att se det. Men jag är taggad för rond två. Absolut. Men om du måste poängdöma? Då skulle jag nog ta Freddy, så de underglider han gör och kontra på. Ja. Det är kontringarna där som man skulle få det för. Så fall. Just det, så är det. Men, ju. Man ska vara sist ut i duellen. Coacherna har hunnit kolla en rond, analysera, så nu har ju båda herrarna fått med sig liksom mycket mer input, nya instruktioner. Det här kan bli ett coach-taktiskt spel faktiskt, för båda herrarna har ju en väldigt stor, bred arsenal. Verkligen, har de verkligen. Okej, så Freddy visar att han kan boxa också. Han påminner lite om prins Nassim, eller?
Aha, just det. Dansa runt. Dansa runt. Hakan hög. Svar upp. Där tog fast... Ja, han... Alltså, han har ju en haka, alltså. Ja, verkligen. Den satt klockan. Ja, den satt, men... Den är väldigt duktig på nivåväxlingar. Ja, verkligen. Han mixar lite upp mer än vad Nassim gör, alltså. Det gör han. Och gissningsvis är Nassim starkare i clinch, så Freddy bara sabbar den. Det är rätt tänkt. Där tycker jag också att man kan se större skillnad på deras stilar. Att Nassim är mer klassisk thai-boxare och Freddy är... Han är lite överallt, men... Lite all over the place, faktiskt. Men det kommer grejer. Det funkar, Nassim absolut. Är lite för enkel, skulle jag säga. Det är boxningen och sparkarna. Han behöver byggs upp det mer. Senast jag såg honom så räckte ju det. Ja. Men nu har han annat mer motstånd. Visst. Som är mer rörlig. Ja. Lite undan. Han måste hitta någonting. Stänga av bättre. Ja. För nu har han blivit plattfotad också. Nu går han inte på han heller. Och Nassims boxning ska funka så bra drivande. Freddy pressar bra, alltså. Verkligen, alltså. Det ser farligt. Det är jättesnyggt, men det ser farligt ut. Det går med hakan så högt upp och händerna så lågt. Ja. Nu funkar det, men träffar Nassim. Han har dynamit i händerna. Alltså. Onekligen. Alltså, han gör det så snyggt. Alltså. Alltså, snyggt av Fredrik. Han glider undan och svarar direkt. Ja. Jabb, jabb, höger. Jabb, jabb, vänster. Nej, det är så snyggt. Men Nassim är trött. Det är väldigt effektivt sabbat av Nassims stil. Han får inte ut sina vapen. Så då har han glider undan och svarar direkt med någonting. Ja, ja. Alltså, det är, balsam. Som, och så pratar han med honom också. Inte... Ja. Oj. Respekt för mig. Fantastiskt, alltså. Det är som de här tjurarna i Ferdinand. Stångas. Men från den intensiva blicken till att kramas nu. Ja. Alltså, hur var det en kram? Var det en kram? Det var en kram här. Okej, vi säger så. Hoppas det. Jag tycker Nassim är fantastisk. Men han har mött någon som förstör för honom här. Ja, det... Han får inte utdelning för det. Han är försagt. Han behöver kliva till ett tyg. Den här ronden tog Freddy. Det gjorde han. Men Nassim behöver... göra lite längre kombinationer. För han missar de två första och där stannar han och då svarar Castro. Ja, han bara komma igen där. Ja. Komma igen. Ja. Och missar han huvudet, behöver gå på kroppen. Tar han kroppen, kommer huvudet. Nu missar han huvudet hela tiden. Det är nu de ska kramas faktiskt. De hälsar i alla fall. Oh. Okej. Okay. Bra. Och nu ser man att Nassim har tagit efter den här hoppiga stilen lite. Ja, men jag tror han är lite för trött för det nu. För att klara det hela ronden. Fast han har hjärta, alltså. Hjärta har han, men det är svårt att, när man träffar luft. Ja, men det funkar ju. Som du sa, när han... Man vill inte ha Nassim på hälarna. Hans stil funkar inte att backa. Han behöver pressa. Kom igen, Nassim. Han behöver göra mer än tre. Tvärtom. Framåt. Ja. Ja, men Freddy gör det ju bra. Han gör det jättesnyggt. Nu går han till och med in i clinch. Oh! Det var frustrerande att Nassim satte den och det verkar inte ha hänt så mycket.
Och där träffar han ändå sin bästa höger och han bara smilar lite. Okej, okay. Det är jobbigt. Men, kom an, det är jobbigt. För nästa sekund träffa luft. Men David också. Styles makes fights. Nej, Nassim bara får knocka för att vinna denna matchen. Jag tror det. Oh. Nu showar han. Ja. Och han håller framförallt Nassim upptagen. Ja, det är en imponerande frekvens ändå på Fredrik. Verkligen. Detta är kvällens fight of the night alltså. Ja, det är det verkligen alltså. Snyggt. Finta knä kommer med hjälp. Vad har du sagt till Nassim nu när det är 40 kvar? Jag tror det blir svårt att vända den här matchen. Men fint, liksom, fint jobbat in i det sista. Inte ge upp för 5 millimeter. Det är inte så att inte Nassim träffar. Han träffar både med höger och i kroken. Men du vet, det, bara, det hjälper det är inte. På ingenting. Alltså. Nej. Fint! Kom igen! Alltså, fin avslutning! Vilken match alltså! Nu får ni kramas på riktigt. Stående ovation, alltså. Detta är fantastiskt alltså. Hör du, han springer runt här. I'm fucking back. Får man lov att svara i tv, eller? Ja, de är, båda herrarna är tillbaka med besked skulle jag säga. Det är de. Fin formuppvisning från båda hörnor. Verkligen. Ja, men den var ju också rätt solklar. Det är den. Faktiskt. Jag har svårt att se något annat än blå, men Nassim. Det är alltid underhållande att se den killen. Ja, men det där... Han har nog inte mött så mycket hårdare motstånd än så. Nej, det är ju hans tuffaste karriär. Ja. Sekretariatet överlägger och räknar och lite markerar. Att det ska ta tid, är det något som är konstigt? Ja, det skulle ju vara förvånande. Ja, verkligen. After three rounds of action, we go to the judges' scorecards. We score the bout 29-28 Gonzalez, 29-28 Kazem, and 29-28 for your winner by split decision. In the blue corner, Freddy Castro Gonzalez. Men det var intressant att en domare ändå gav det till röda Nassim. Ja. Alltså han var grym utan tvekan, men han blev över utspelad. Ja, det blev han verkligen. Men som sagt, vi ser olika grejer. Vi så sitter på olika platser. Är det. Är inte det lättaste. Nej. Fast i mina ögon så var detta ganska solklart. Ja, men... Man ska också komma ihåg att du och jag, vi kan sitta och bolla och ventilera med varandra. Som poängdomare sitter man helt isolerad och ser bara en vinkel nonstop. Man får inte blinka. Så är det, så är det. The victory tonight over the hometown favorite. Så det är tur för er som sitter back! Där.
behind the scenes av ringjävlarna. Team Monsters and fucking East Mountain, motherfucker! Hasberga, vi är här! Stockholm, vi är här, vi kommer, vi tog över! Yes, det känns fucking bra att vara tillbaka. 2,5 år borta, men jag är tillbaka som ingenting. Yes, I feel fucking great, man. Well, there's not much more to ask you. That was a perfect answer. So, ladies and gentlemen, let's hear one more time for tonight's winner, Freddie Castro Gonzalez. Ja, han är ju underhållande. Verkligen. Inte ortodox thai-boxning, men...